Ternesta, den här har ingen speciell regel, så vi måste multiplicera in. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 7x, addera med 4x, och sen addera med 28. Är lika med x upphöjt till 2, addera med x, och sen addera med 11x, och sen addera med 11. Då om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2, så den här blir 0. Så har vi 11x, addera med 28, är lika med. Då har vi 12x, den här blir 12, addera med 11. Så om vi subtraherar båda led med 11x, och sen subtraherar vi också med 11. Så den här blir 0, och den här är 0. Så har vi x är lika med 17. Så vårt x är 17.